Hej och välkomna till ännu en Bullet Journal-video. Idag så kommer vi börja med oktober. När jag tänkte på oktober så tänkte jag på Halloween. För det är ju i oktober. Så jag tänkte att denna månaden så ville jag göra typ ett spöktema, Halloween-tema. Så typsnittet här på oktober då valde jag att göra ganska simpelt, ganska klint. Jag gjorde lite så här saker som jag tänker på när jag tänker på Halloween. Pumpor, lite fladdermus, jag gjorde lite spöken. Ja, det är väl lite sånt som jag associerar med Halloween. På denna sidan så kör jag med citat som jag liksom egentligen hatar, som jag sa i min förra video. Men jag vill fylla ut det med någonting. Jag tror i fortsättningen att jag typ bara ska rita eller måla någonting där istället, någon bild eller något. Typ med akvarellfärg, måla någon bild istället för... Ja, jag vet inte, jag tycker inte detta är så jättesnyggt om jag ska vara ärlig. Nu kommer vi till nästa sida och här så bestämde jag mig för att jag skulle ha min minnesida där jag klistrar in foton från den gångna månaden i slutet av månaden och sen även min budgetsida. Här så ritar jag upp min humörspårare, kan man säga det. Denna månaden så jag skriver mitt humör och sen så valde jag att göra lika många spöken som där är dagar i månaden och sen så kommer jag få fylla i spökena med vilket humör jag haft den dagen. Jag gick tillbaks här till minnessidan och skrev minnen och här så fuckade jag upp det totalt flera gånger. Men minnen i alla fall och sen så skrev jag upp månadens budget. Vad... tycker ni om musiken i denna videon förresten? Ni får gärna kommentera. Vill ni ha sån här musik? Eller vill ni ha typ någon mer avslappnande musik? Eller ni kanske inte alls vill ha någon avslappnande musik utan kanske någon vanlig låt istället?
Ni får gärna säga vad ni tycker. Jag kollade även tillbaks på hur jag gjorde förra månadens budget, för jag tyckte det såg bra ut, så jag ville göra samma denna månaden. Det är därför jag går fram och tillbaks mellan sidorna. Här ritar jag upp där jag ska ha mina vanor. Jag vill inte ha lika många rutor som jag kunde fylla i som förra månaden, för att det var ändå grejer som jag aldrig fyllde i för att jag aldrig gjorde det. Så det blir mindre denna månaden. Och sen så gjorde jag även då de här boxarna för min YouTube-kanal och sen även min Instagram, så jag kan hålla koll på om mina sociala medier växer eller blir mindre eller ja, vad som nu händer under månaden. Så här skrev jag växter, Instagram, YouTube. Jag skrev även ansiktsmask tror jag. Och sen skrev jag ingenting i den andra. Här så börjar jag göra månadsuppslaget. Så att jag har en översikt på hela månaden. Jag valde även att göra hela första veckan i oktober på två uppslag. Jag fick ganska mycket plats till dagarna så att jag kan skriva upp mycket av vad jag ska göra. Och sen så, denna gången så lyckades jag liksom med veckouppslagen bra. Här har vi liksom måndag till söndag som jag vill ha det, för att det var väldigt stökigt förra månaden. Jag vet inte alls vad jag tänkte på. Jag var helt borta. Så här har vi måndag till söndag och liksom man kan se ordentligt vad som vad som är vad. Och här så hoppar jag tillbaks till att göra texten eller rubriken här på mina vanor. Det är så här att jag kan liksom inte så här på frihand skriva texten, utan jag måste kolla upp ett typsnitt och sen så måste jag skissa ut det med blötspenna och sen fylla i det med svart, för alltså jag kan inte skriva snyggt, alltså min handstil är hemsk, så jag måste ju liksom skissa av texten från ett redan existerande typsnitt för att det ska fungera, för att jag kan verkligen inte skriva det. Alltså jag har en hemsk handstil. Sen här så kommer vi till ännu ett veckouppslag, och här valde jag också att ha två sidor för en hel vecka. Jag gjorde den här lite annorlunda, bara skrev datumen väldigt simpelt, och sen så gjorde jag lite fladdermöss. Jag vill inte ha någonting alldeles för mycket, för jag tycker ändå om när det är ganska simpelt och sen bara några små detaljer. Så jag blir faktiskt väldigt nöjd med mina veckouppslag denna månaden. Jag tyckte de blev väldigt bra och simpla och fungerande. Och jag kommer liksom kunna hålla koll på datumen denna månaden, vilket var lite svårare förra månaden. Thank you.
ännu ett månad, eller inte månadsuppslag, veckouppslag. Och här valde jag att göra en hel vecka på en sida och så att jag fick plats med två veckor på två sidor. Och sen så fick jag även plats med att ha två idérutor så jag kan skriva upp lite olika idéer om jag får några, så har jag en plats till dem så att jag inte glömmer bort saker, för jag har inget minne. Och även här den 25 då ska jag och Seb Boy på spa, för att vi, ja, nu i oktober så har vi varit ihop i 2 år, så vi tänkte att ja, det kan ju vara trevligt att fira det, så det ska vi göra genom spa. Sen här har vi ännu ett veckouppslag och här så får jag ju även med en del av november. November kommer väl efter oktober, ja jag tror det. Och här så höll jag det också väldigt simpelt. Så här har vi slutresultatet av oktober. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hej då!